Lisa, vad gör du? Ska du ha ett ben? Ska du ha ett ben? Ben. Ska du ha... Va? Ska du ha det? Du säger det. Du vill ha ett ben? Ja! Ja! Ett ben! Kan du ha ett ben? Ja! Hopp och studs. Kom då! Bra ett ben. Kolla. Tror det finns där. Ja. Där har du ett ben.